Albin. Hämta. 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 Bra, gubben. Bra. Hämta. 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 Bra. Åh, vad du är duktig. Vad du är duktig. Där, hämta. Där, hämta. Bra. Hämta. Duktig. Hämta. Ja, Matte har dem. Tack, tack. Hämta där. Hämta. Där. Där, hämta. Bra. Du är duktig. Hämta. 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 Där, hämta. Hämta. Det är ju bra. Duktig Albin. Duktig Loppan. Kan du hämta? Där. Albin, där. Hämta. Där, hämta. Hämta. Där, hämta. Fick man inte pipen? Ah, det är duktig. Men nu skulle du städa ju. Där, titta. Där, hämta. Där, hämta. Ja, hämta då. Hämta. Hämta till Matte. Hämta. Hämta. Ja, hämta. Bra, hämta. Ja, hämta. Bra! Hämta den. Hämta den. Hämta. Hämta den. Ja, bra! Ja, men ja, tack. Loss. Duktig. Bra, Albin. Albin. Sitt. Det är duktig.